Välkomna, mitt namn är Arash och tillsammans med Desiree och Jakob jobbar vi på Innovitaskolan Jönneberg. Vi kommer idag att prata om hur vi har jobbat med Musikhjälpen och hur vi jobbar med matematikundervisning. Men först lite kort om skolan. Innovitaskolan Jönneberg ligger mitt i Göteborg och eftersom vi är en friskola så får vi elever från många olika stadsdelar, alltså både från innerstaden och förorter. Vi är 287 elever från 6 till 9. Och det här med att vi har så många elever från olika delar av stan gör att vi både har utmaningar och möjligheter. Möjligheten är ju verkligen att eleverna får möta olika kulturer och även möta elever från många olika skolbakgrunder. För alla har ju med sig ett bagage. Det kan vara att de mår lite dåligt, de vill byta, komma bort från sin kommun. Det kan också vara att de väljer hit för kompisar går här. Så att vi har mycket och jobba med. Men det är det också som gör att det blir väldigt spännande och roligt att jobba på den här skolan. För ett par år sedan så var vi en skola som präglades av ganska stor otrygghet och en social oro. Men vi påbörjade då ett förändringsarbete som innebar att vi ville fokusera på tryggheten och studieron här på skolan. Vi började med en högre vuxennärvaro i korridorerna. Vi hade en ny ledning på plats som började att välkomna elever i entrén och säga hej på morgonen så att alla elever kunde känna sig sedda. Vi jobbade också med relationellt ledarskap här på skolan så att vi byggde relationer med alla våra elever. Och att vi hade andra områden såsom lektionsstruktur där vi gjorde likadant för att öka liksom tryggheten på skolan. Och det här gjorde ganska snart att vi såg en stor positiv förändring. Att vi såg att vi gick upp våra resultat i undersökningar både hos elever, hos vårdnadshavare och även hos oss som personal. Och det har också inneburit att attraktiviteten har ökat här på skolan. Av våra elever på skolan uppnår 89% i årskurs 9 godkända betyg i matematik. Och jag vill passa på att beskriva lite vilka framgångsfaktorer vi har haft kring det. Till att börja med så är all matematikundervisning för respektive årskurs parallella. Så alla 7 år har det samtidigt, 8 år har det samtidigt och 9 år har det samtidigt. Det medför att för varje årskurs kan vi tillägga en extra mattelärare som hanterar en resursgrupp som stöttar de elever som kanske behöver en extra hjälp. Det är också medför att vi kan ha gemensamma planeringar som ökar tydligheten för eleverna och som minskar arbetsbelastningen för oss och låter oss fokusera på att anpassa undervisningen utifrån elevernas behov. Den gemensamma planeringen gör också att vi har gemensamma betygs- eller bedömningsunderlag och det gör att vi har en enklare möjlighet för oss att sambedöma. Och nu ska jag gå vidare och prata lite om hur vi jobbar med Explore och Innovate. För vi jobbar nämligen med Musikhjälpen-projektet och slår samman dem för att öka elevernas handlingsberedskap och kunskap om olika problem i världen och kunna samarbeta och lösa de här problemen. Så att vi börjar redan efter novemberlovet och kör ända fram till vecka 50 med att explora och utforska hur det ser ut i världen. Som årets tema på Musikhjälpen var ju att man skulle få bort svält och hunger i världen. Hur ser det ut? Hur många svälter? Var svälter de? Och det här använder vi främst mentorstiderna till och även lite lektionstid. Sedan vecka 50 så går vi över till en temavecka och då är alla betyg satta. Man kan bara fokusera på en sak. Jakob, berätta lite mer om det. Ja, men precis som du är inne på Desiree så har vi ett tänk kring Explore som ett utforskande. Och där temat ska knytas mer kanske till elevernas vardag här och nu och någonting som de också kan följa i realtid. Samtidigt så har vi perspektivet på Innovate att vi vill att eleverna ska bli producenter. De ska vara med att starta företag som drar in pengar till Musikhjälpen. De ska producera föreställningar, skoltidning som de säljer och bli aktiva producenter helt enkelt. Och kreatörer verkligen skapar och känner att jag gör någonting som blir viktigt på riktigt. För de här pengarna, allting som samlas in går ju direkt till Musikhjälpen. Och där arbetar du också då lätt till att vi har fått ett värdegrundsarbete som vi får på köpet. Där vi känner att vi gör någonting tillsammans som skola. Och den här veckan den avslutas med att vi har en basar och en kabaré. Då bjuder vi in föräldrar och vänner
Och så säljer de allting de har gjort under veckan och så får se på den här kabarén som gick 2 gånger i år. Och vi samlade in hela 26 000 kronor för år 20 000 så att det blir bättre och bättre. Så det är härligt att se allt engagemang på skolan. Nu har vi beskrivit lite om hur vi har jobbat på den här skolan fram tills idag. Framåt har vi tänkt att vi kommer fokusera på 3 punkter. Den första punkten är en ökad måluppfyllelse. Vi kommer fortsätta viktiga arbetet med trygghet och studiero. Och att vi varje dag kommer fortsätta bygga relationer med våra elever.